to basic. Vad fan är det där? Vill du inte vara smart längre? Tycker om vår lineup. Ser bra ut. Short lane fit B. Ja. Ja, vi kommer ju äta fem stycken här så det spelar väl ingen roll. Short lane fit B. Men Hellbring mid. Är det bra. Creeps are about to spawn, you fucking idiot! Creeps are about to spawn, you motherfucking idiot! Idrojutru! Vad kommer vi möta? Sandrit Empath och... Det var ingen jungler, så jag antar att det kommer komma en Hammerstorm och en Gerasi efter typ 2 minuter. Trevligt. No. Sluta afka, Ora. Nice. Han har lagt en Ora, eller? Jag vill ju hellre möta en Sandrate än en fucking jävla Hammerstorm, kan jag säga dig direkt. Han är ju pink player, så vi måste låta han gå safe. Jag gjorde någonting du gillar. Autoattackerade han 100 gånger. Flytta. Mm-hmm. Så det inte får en fitta. Jag ska bara mjuta allting, men kan jag få göra det? Tack så. Kan du gå och ta creepsen där uppe? Kanske inte där. Jo, jag fick det. Hammerstorm. Det är kul när folk right-klickar den. No. Mm. Level 3. Ett jävla fit creep. Idioter. Blockade de campen eller? What? Har han wardat den seriöst? Jag är faktiskt osäker. Eller om han bodyblockade. För du bodyblockar väl fan inte. Det tror jag inte, för jag inte var där på offline. Nej, vi får se om 30 sekunder. Jag har ingenting alltså, om man kör på det. Jag tror jag är fine. Maybe not, det är jag inte. Slå på Empath, slå henne. Ska du bara springa efter mig? Vi får den aldrig i tid, va? Jag fick han i alla fall. Idiot. Jag fick Empath. Ja. Yeah. What the fuck tror den här killen? Ja, kom då. Jaha, Kastallin manar på det där du. Ja, han har manat på det. Lägg den där hora. De har blockat kampen. Det var tråkigt. Han har ingen mana, jag tog bort hans manapott. Jag har inte så mycket heller, jag är en fitta. Jaha, Chalice. Han har battery dock. Han kommer kunna turna när vi åker. Om vi åker. Ja, han är, ja, jo.
länge just nu. Alltså seriöst. In ja. Snark. Vill du ha ett träd eller? Nej ja. Trötta orungar. Det är bara en tidsfråga innan en hejstruna kommer på den här lanen. Jag hatar petting just nu så jävla hårt på allting. Jag har en spell nu. Se om jag kanske kan få någonting här. Du kan gå ut på lane, ska jag se om jag kan snipa något. Får jag ett creep till får jag level 5 tror jag. Varför stunnar vi inte i tower? Är han dum eller? Är han? Har han level 2 på synergy den där grabben eller va? Jag har stun. Ja, jag är med. Jag hade kunnat åka direkt, eller? Nej, nu kan jag inte hitta på en sån. Nu är jag som even running home, maybe. Kan du stanna? Var du stanna? Nej, jag kan stanna. De verkar gilla att contesta när kampen. Naja. Ska bodyblocka. Fitta i mitt rövhål. Ha, här är en bubbles jag rör. Guys, we need a gank. Guys, we need a gank. Come a gank. Need a help. I am pink. Getting destroyed on my short lane, frowny face. Han är kvar. Den stannar med. Wait då. Har de lane ward? Skojar du eller? Verkar så. När fan ska han haft tid att lägga den? Ska han fan inte haft tid för. Han har väl aldrig varit så långt ute. För han, jag tror ju fan inte den där killen tänkte till. Det skulle vara i början av gamet när han gick vänster sida. Ja, men då skulle den varit över för det är fucking minut 7. Jag har snart boots. Jag kan ulta in. 5-6 har jag boots. Ja, jag är med. Orunge, ät mitt bajs. Har du en till fitta? 4. Och direkt. Han får av den! Varför är den fucking instant? Jag springer. Brutalt våldtagna. Ring till din jävla babbel som ska komma och sitta på den här lanen, horunge. Där kommer någon att connecta. Babbel syns inte till. Jag törs inte göra ett skit. Fan vad tråkigt. Jag har polat ut så jävla mycket regen. Åh, oh, nu är jag död. Det är 4 stycken top by the way. Skojar alltså! Alltså...
Ja, som sagt, du skulle behövt snäcka direkt om det skulle gått. Alltså, vad är fascinationen med att sitta på den jävla shortlanen? Jag fattar det inte, jag kommer aldrig fatta det! Ja, men vi får ju jättemycket, vi vinner ju nästan shortlane nu. Kolla här, Bestorm, han har ju red boots och en sköld. Han får ju farmen så jävla mycket. Du måste snigla ut, va? Helvete! Ja, du har Striders i alla fall. Åh, ät mitt jävla bajs, vad tilt jag är. Nu om något har de haft tid att lägga en fitta. Jag har en i mitt form. Jag köpte ut den anyway. Den här hamrättar med skrik. Jag har 1760 med mig. Grab me your power, Zeus! Alltså vad tror han? Fucking soporer. Trash horse. Så jävla kassa. De ska bara sitta och runka av den jävla lanen. Det är så jävla arg alltså. Jag gör ingenting om vi inte sitter 5 stycken här! Det är fucking svårt att spela på min short lane! Den vad är en på den fucking silencen? Du är död, eller? Jag kan inte ens trycka på creeps. Men vad fan ska jag ulta med? Nu är ju han död. Nej, jag vet inte. Ja, men alltså... en på den silencen? Har de... Det var ju fan halva kartan! Har de buffat fit bubbles? 400 radius, my fucking ass! Det var typ 10 miljoner! Herregud. Jag blir så jävla tilt. Det ska vara sånt jävla spring alltså. Och nu går den där horan och connectar dig, äckla horunge. Kan man ta bort helpen? Nej, det funkar inte. Varför har den ens en sån där? Den är solo. Men för de är inkompetenta! Jag springer ifrån så vi slipper att connecta med. Nej, han springer med. Alltså. Varför ska hela vårt lag sitta här? Varför? Var? Can you stop following us? Fuck off! Vad är poängen med att de bara ska springa efter oss? Äckla jävla horungar! De ska köra, jag borde ha hängt med mig idag. Nej, men så reconnectar den för att han går nära. Jag säger det. Han drog i alla fall döda, bara skit. Kan de bara sluta springa efter oss? Jag blir så jävla tilt. Det är en sak om värdelösa sopkukarna i motståndarlaget gör, men det blir fan bara värre när sopkukar i vårt lag ska göra. Herregud. Speciellt när de spelar skithjältar de inte kan göra ett jävla fucking piss med. Jag blir så jävla arg. Herregud. Vad gör jag så här? Gör den här ulti noll damage på level 1, eller vad är grejen? Enligt spelet står att den ska göra damage, jag vet inte om jag håller med det. Jag har boots om 4. Snurra då. Fitta, det är en jävla fitsbyfluga här också. Helvete, nu får jag fucking AIDS. I have fun done with my new world. Feedar de med? Ja, men de feedar vart de än går. Vill gå short lane och fucking bara pusha skiten.
Har du TP? Det är bara att springa dit så kommer jag till. Ja, men jag vill inte gå i närheten av någon som har en jävla fucking hor-connector. Han läste 10 sekunder skillnad. Jag tar bara iscamp och drar. Tapping now. Jag drar. Nähä, då har jag ingen TP. Alltså nu är jag ju fan kokande i bajs alltså. Jag vill äta mitt egna bajs. Det är bara porta. Jävlar vad TP tog. Herregud. Vill man ha den här grejen på? Vadå? Eller ska man stänga av hjälp? Och... Nej, jag har stängt av hjälp. Han är inte tillåtande jävla horan att döda mig. Vad gör han? Nu har vi en HV. Åh, har vi en Legionär? Wow, han har blink också. Han har gjort ingenting. Jo, han har 3. Vilket proffs. Han där typen, han har en chalice. Nice. Då kan han lägga en där off cooldown. Vilken lirare. Finns ingenting att göra åt den. Jag vill bara stå kvar här, för den här sandraten kommer bara stå här i hela gamet. Han bara lägger den varje cooldown alltså. Every cooldown. Snackar han? Äckla horunga. Som sagt, han ska bara stå här hela fucking gamet och lägga sin Q på varje creepwave eller varje spelare han ser och trycka på sin jävla fit chalice. Whispering Helm, Pisshammer Storm. Okej. Okay. Är det en hejstruna? Jag dör. Nähä, han vill inte döda mig. Nej, jag kommer dö av en jävla Bubbles Shell Surf anyway. Eller? Han kommer ulta. Eller? Nej, han vill inte. Eller? Nej. Fucking dryg hora. Riktigt dryga jävla äckelhoror. Ja, Big Dreamcatcher. Nice. Ja, då finns det en Small Dreamcatcher for Red. Ja, oh, så. Nice, Legionnaire. Blink, taunt, charge upp hela sin mana pool på en lane creep. Connectad med en hora. Nej, det kommer inte, för de är redan connectad. Nej, det är inte vad... Oh. Får den fitta på honom? Det går bra. Grabbar, jag kan ju inte stå på min lane och kasta min fucking Q på varje cooldown utan att dö! Vad fan! Oh my god! Jag skulle ha gått short lane, för jag är fan bättre än pink player. Ja, har vi en sån här gamer? Vad hände där? Jag vet inte, men jag kan inte spela spelet. De sögs inte upp tydligen.
William Targi. Ja, där kommer Q:en. Tack för mer charges, din dumma hora. Kom topp, need help. Ja, men det visste jag väl redan. Det är fan därför vi har bosatt oss på top lane. För vi för vårt lag behöver hjälp på top lane. Jag blir så jävla arg. Region klimtade just det. Nämen, en region-runa. Vad passande. Ja, det är helt jävla passande. Så. Det var en mitt att handla. Fucking barrier alltså. Jag tänkte man skulle gå på den. Region klimtade just det då. Ska de här bara köra en klassisk, sitta i basen i 40 minuter? Vad trevligt att jag har en Hellbringer ulti som springer efter mig och kommer blocka mig. Det är så jävla nice. Feels good, man. Får den. Varför jag stönade ett halvår för? De lägger spells på dig. Alla på en gång de ska stönna. Ska de? Jag vet inte, hela deras lag ska sitta topp, hela vårt lag ska sitta topp. Varför, varför, varför? Alltså jag fattar inte, vart vi än går så dyker fem stycken upp, antingen i vårt lag eller deras lag. Jag begriper inte. Mitta på mig, eller? Ah, tror du Soul's Blessing skulle rädda dig, dum hora? Helpless. Nu har jag tagit disablat, disable helpen. Nice. Kom topp, help pink. Help pink, kom topp, can't farm. Alla horungar kan svälja mitt bajs på två hastigheter. Jävla trött på såna här horbarn. Ja, hans fascination att följa efter mig med den jävla hormalfasen.
Det är tråkigt. Jag tror inte jag bryr mig. Får de väl göra om de vill. Jag bryr mig som sagt inte så mycket. Jättetrevligt att stå här. Ska gå och möta dem. Jag kan gå upp till. Nej, de vill inte. Jag portar bara. De vill inte. Det är tråkigt för dem. Alla backpack. Mm. Ja, Frostfield inflygandes. Guys, we needed to make sure Hammer farms. He is pink. Vadå? Låter det inte lite grann som det de... Deras strat. Nähä, vad behöver jag mer för nu då? Jag behöver armor, din dumma jävel. Tyckte väl det var lite för billigt. Aj, vad ont. Oopsie daisy. Nej, jag fick inte åka med där. Ah, vad ont det gör. Nice try. Good job, Pink. Ah, nej. Mm. Vilka gamers vi spelar med. Eller mot. No. Fan, håller den. Hur mycket damage har han? Med en jävla auto-attack. Han har ju sin spellcharge båten! Han är ju vampig brainer. Han borde inte göra mycket med autotex då. Ja, men han fucking bankar ju. Giga noobs, so easy loss for dog shit 5 top gamers. Äckla horungar. Jävlar vad många assist du hade snäckistan uppåt. Guys! Guys! Pink player is struggling on lane! Can everyone see Donim? Är du med på den här då? Jag vet inte, jag kan kolla om jag är med på den. Åh jävlar. Region win! Ska se vad jag är med på. Du är en vidrig människa! Ah, vad taskig han är! Taskigt sagt av en sopkuk. Frowny face. Fanboy. Va? ni var ju bra. Ring dina brorsor så kanske ni kan contesta er safe lane. XD, XD, DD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 
Kom gank. Så. Där varvade vi det. Mycket bra. Vilka lirare? Bra gamers. Mm.
Guys, we need to defend pink player. Guys, look, I'm a good smurf. Look, I have 66% win rate. Hey, you could tell by my exceptional performance on the short lane, guys. Hey, oh my god, I'm a good core player. 2.27 KD, average KPM 463. I like to play core short lane, but only if my entire team is sitting behind me. Bra spelare. Kolla på hans senaste games. Defeat, victory. Helvete, så jävla dålig.